Jag ska spela Mario Kart. Yay! Come on. Tror ni att jag kommer att vinna? Va? Tror ni det? Eller tror ni att det går åt helvete för mig, va? Heja på mig. Och nu kör vi! Fuck, mamma, fuck. Come on. Jag är fyra. Bronsa. Ja, nu är jag sjua. Bronsa måste jag. Bronsa. Nej! Helvete! Nej! Fan! Jävla, men va? Tack! Ah, ni ser jag! Oj. Oh! Helvete! Helvete, jag var fyra. Nej! Helvete. Helvete. Jag ska fan inte komma sist. Nej, atombomb. Det får jag inte, helvete, jag kom sist. Fuck! Yay! Jag kom sist! La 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 la. Softplattan ramlade jag. Ja, det gick inte så bra, nej. Fortsätt dig. Helvete, tappade kameran. Jävla skit. Jävla helvete. Banan, potatisbanan. Ser ni mig nu då? Då tar vi nästa bana, kontroll, helvete. Nu tar vi denna gruvan. Tror ni att jag kommer vinna denna då? Tror ni det? Eller tror ni inte det? Ni hoppas väl att jag vinner hela skitet, va? Heja på mig! Heja, farbror Trätofflan. Han vinner, hej ho. Oj, han vinner. Hej, hoj. Bom. Come on. Ja. Go! Yeah. 8. 4. Jag är 4.
Helvete, jag femma. Ja, vad fan? Nej, no, fuck, fuck. Flytta på dig, jag precis har flyttat på dig. Med sexa. Nej, bajs. Bajs, bajs, potatis, bajs. Jag är sjua, jag är sjua. Yeah, yeah, yeah. Flytta på dig, du måste flytta på dig. Ja, men vad fan? Vad fan är jag nu någonstans? Nej, tjocka dig. Men hur i helvete? Ha, han fick mig fälla på sig, jävla klant. Ha. Men ha! Ja, men vad fan? Sixa. Ah! Helvete. Men vad fan? Nej, helvete! Jag som var sexa! Jag som var sexa! Helvete, helvete! Nej. Nej, nej, nej. Bajs! Jag kom nya! Jag kom inte sist i alla fall! Det är i alla fall någon bättring i alla fall. Jag kom ju inte sist! Jag kom inte först! Jag kom ju inte sist! Nästa bana! Det blir... Rymden! Jubi! Jubi! Tror ni att jag vinner denna? Tror ni det eller? Tror ni det? Va? Jag kommer att vinna hur lätt som helst. Heja, heja, farbror. Han vinner. Hej, hej, ho. Hej, hej, ho. Go! Trea. Tvåa. Nu måste jag... Helvete, vad? Vad är det här? Nej. Oh! Helvete. Vad fan? Helvete. Come on. Åh, men... fan... Tante Kjön. Det var bra det här. Men hur i helvete? Precis. Helvete. Oh.
come on, come on. Nej. Oh, jetzt lach. Yippie! Jag klarar det inte det. Jag gick åt helvete, jävla skit. Satan i gatan. Sa det i gatan, hej, hej, hej då!